Vi ska ta och prata lite börspsykologi, närmare bestämt hur man hanterar marknadens över och underreaktion som vanligtvis uppstår Kanske i samband med rapporter eller bara över tiden. När marknaden är obotligt optimistisk och överreagerar eller ibland väldigt pessimistisk och underreagerar. Vi ska kolla lite närmare på vad jag menar. Men om vi börjar med att när man investerar, det du försöker göra då, det är att hitta bra bolag som du tror ska utvecklas väl över tiden. Och det man ofta kollar då på är kanske omsättningen, hur den växer och framförallt hur mycket som sipprar ner och blir vinst. För det är egentligen det en aktie går ut på, ett företag, att skapa vinst. Sen kan man använda olika proxys, antingen vinsten eller kassaflödet som skapas och så vidare. Men givet de här fundamentala värdena så skulle man kunna ta ut ett ungefärligt rimligt aktiepris. Om nu vinsten tenderar att öka hela tiden, ja då borde ju också aktiekursen följa med därefter. Det är svårt att säga exakt vad den ska vara värd, men man kan åtminstone då ana att vinsten, om den fortsätter att stiga, ja, då ska aktiepriset också gå upp. Hur ser det ut i verkligheten då? Jo, vi vet ju att aktiekursen, den rör sig snarare så här. Alltså att vi i den bästa av världar hittar ett företag där vi tycker att det fundamentala värdet är högre än aktiekursen och därmed köper in oss. Vi har hittat här ett bra bolag som vi tror ska växa och jag får redan nu köpa det till rabatt. Till ett lägre än det fundamentala värdet. Sen så Sen Över tiden då så kommer marknaden ofta att pendla mellan det här fundamentala värdet. Ibland så tar man ut ganska mycket av framtiden i förskott, överreagerar lite och är lite orimligt positiv. Och sen Ibland då så faller det tillbaka och vi handlar i lite mer pessimistiska territorier. Så Det kan vara att man här börjar inse att vinsten den har ökat några år här nu i rad. Det kommer in ytterligare kundavtal och man tänker att det här ska bara fortsätta. Vi når nya normala nivåer som är mycket högre och det är fantastiska utsikter. Marknaden kanske tar ut lite väl mycket här lite väl snabbt. Hade man varit lite mer tålmodig så visst, man kanske når ett rimligt aktiepris här, men att det kanske är en bra bit längre fram i tiden. Då har man tagit ut för mycket i förskott. Och då börjar marknaden förr eller senare nyktra till, kanske säljer av. Och bara det här säljflödet kan ibland väcka ytterligare säljare. Man blir orolig, man känner att alla andra säljer, vad är det jag har missat? Och så försöker man hänga på tåget och det driver kursen ytterligare längre ner. Det kanske kommer en sänkt riktkurs från en analytiker, vilket spär på ytterligare sälj. Men har du en övertygelse här? Du har identifierat att det här är ett bra bolag. De Kanske bara har kort eller så här just nu lite problem kommande kvartal eller år. Men du blickar ju långt ut i framtiden och tänker att den här vinsten, den ska visst stiga. Då handlas vi under till det här rimliga värdet och då är det ofta ganska bra köpterritorium. Och sen då förr eller senare om du nu får rätt, bolagets fortsatta fundamentala värde stiger. Ja då hittar förr eller senare ofta aktiemarknaden dit och handlar upp den. Och sen kanske det händer ytterligare någonting nytt som gör att man är lite pessimistisk ett tag tills dess att man nästan som en blixt från klar himmel marknaden får en övertygelse om att wow vad fantastiskt det här är och sen så stiger kursen. Så resan härifrån hit har ju varit positiv men kursresan den kan ofta innehålla både euforiska tillfällen och sen ganska så utslagna rätt så pessimistiska perioder. Och min poäng här är att vara medveten om att så här funkar marknaden. De här perioderna de kan i vissa fall till och med vara flera år. Och det är där den här övertygelsen kommer in. Att man har gjort sin analys, man förstår företaget och kan faktiskt följa och se att vinsten eller kassaflödena fortsätter öka. Och min tro är ju att in i framtiden så ska de fortsätta. Man behöver ha en viss övertygelse för att kunna ta sig igenom de här ganska så pessimistiska perioderna. För, som sagt, de kan vara ganska länge. Jag säger två, tre år. I vissa fall går det mycket kortare, i andra fall kan det ta mycket längre än så. Vi kan inte styra över hur marknaden ska reagera. Det kan bara inte göra det. Man kan ha jättemycket åsikter om en aktiekurs, men i slutändan så är aktiekursen den är ett resultat av vad alla köpare och säljare tycker om den här aktien ihopkokat. Och du som långsiktig investerare, ja, du behöver ju då ha en annan åsikt än den som säljer. Om du nu tror att det här bolaget faktiskt har en fantastisk framtid. Och du har möjlighet nu att faktiskt köpa det till ett billigare pris än vad som vore rimligt givet de fundamentala värdena. Så poängen här är att förstå att vi kommer att pendla mellan väldigt euforiska perioder och väldigt pessimistiska perioder. Att du som investerare kanske är lite mer försiktig. Det är jättesvårt att sälja, försöka tajma den här toppen och sen lyckas köpa tillbaka här på botten. Det är ganska få som lyckas med det där och, och, och det är kanske inte ens lönt att försöka. Men att man har, åtminstone om man nu identifierat att ja, det rimliga värdet är någonstans här nere men marknaden har tagit ut rätt mycket. Ja, det är inte då man kanske ska vara som aggressivast på köpknappen utan snarare här nere. Om du har identifierat att det här bolaget har rätt bra framtidsutsikter och kanske redan nu handlas till en rabatt mot vårt rimligt värde. Ja, då finns det ju all anledning att kanske vara lite mer aggressiv på köpknappen. Att ytterligare öka på sin position. Och på så sätt kan man ju då vända de här pessimistiska perioderna till någonting positivt. Alltså om du vet att du är en nettoköpare av aktier du kommer att få din lön framöver, du kommer att fortsätta spara. Du äger redan aktier, men du vet att du kommer att köpa ännu fler, givet att du har ett kassaflöde in i din ekonomi. Ja, då är ju de här pessimistiska perioderna snarare de positiva perioderna för dig, för du får köpa aktien billigare. Men det tar lite tålamod. Det är inte roligt att köpa här och sen bara fortsätta se sin aktie falla månad efter månad efter månad. Men det är där man behöver bygga övertygelse och ha en långsiktig placeringshorisont. Så ska vi summera ihop det. Några av de viktigaste lärdomarna. Fokusera på det fundamentala värdet. Och det finns det liksom inte ett perfekt fundamentalt värde. Man kan tänka sig att vinst och lönsamhet är ganska bra proxys. Över en längre tid att ett bolag lyckas skapa en vinst och lyckas återinvestera den vinsten för att skapa mer vinst, lönsamhet, det brukar vara det som driver aktiekursen. Men sen kan man ju då kolla på andra grejer som är något steg innan vinsten, alltså omsättning och så vidare. Det finns inget perfekt värde, men du måste fokusera på det där fundamentala värdet och sen då använda de här över och underreaktionen till din fördel. Var medveten om att det är så börsen funkar. Ibland kommer det allmänna konsensus vara att de gillar det företaget du gillar och ibland så kommer det allmänna konsensuset vara att man inte gillar det och handlar ner aktien. Och du inte då är reaktiv och också säljer bara för att alla andra gör det. Utan snarare, om du har en övertygelse kan du vara den som står på andra sidan i orderboken och köper när det nu ser billigare ut. Och sen, sist men inte minst, att faktiskt kunna bygga den här övertygelsen. Ha en förståelse för ditt företag och verkligen en tro på att de kommer att fortsätta att växa in i framtiden. Ha den övertygelsen, för den behöver vara med dig i de här sämre perioderna. Och att du samtidigt då kombinerar det med en långsiktig placeringshorisont och tålamod när du har lite motgångar. För man kan inte ha vinnande dagar, eller månader eller halvor hela tiden. Utan ibland så kommer din portfölj att underprestera börsen en viss period och det är helt okej. Okay. Är du övertygad om de bolagen du har i portföljen, ja då ska du inte behöva vara orolig. Däremot är du orolig så kan det vara ett tecken på att du kanske inte har tillräckligt med övertygelse och kanske inte har gjort din analys tillräckligt. Så att fundera lite på de här sakerna. Det här är lite börspsykologi, det är inte enkla svar på hur man ska agera och förstå hur börsen Reagerar hela tiden, men likväl måste vi ta till oss det här för att kunna långsiktigt bli ganska duktiga investerare. Min fråga till dig är, identifierar du dig med det här? Har du redan full koll på det? Är du iskall genom de här negativa perioderna och bara sitter och köper? Eller känner du det också när portföljen har gått ner månad efter månad efter månad? Dela gärna dina tankar och reflektioner så hjälper vi varandra att bli lite bättre investerare. Med det sagt önskar jag dig lycka till med börspsykologin.